Fredrik Söderberg, vice klubbdirektör i AIK. Fotbollen har fått ett go ahead 14 juni. Vad betyder detta för AIK? Ja, det betyder ju väldigt mycket på väldigt många olika plan. Det påverkar oss naturligtvis i sportsliga perspektivet och det påverkar oss ur ett kommersiellt perspektiv och det påverkar oss ju från ett supporterperspektiv. Så att det är många olika delar på det här beslutet. Hur kommunicerar ni med årskortsinnehavare till exempel? Ja, idag har vi gått ut med information om vad som gäller för våra årskortsinnehavare. Det är ju så här att vi har ju fått ett tydligt direktiv på att även om fotbollen återupptas så gör den ju då med restriktioner att det är utan publik. Och då så är det ju för AIK fotbolls del viktigt att förtydliga att det är en del av vad man som årskortsinnehavare har rätt till att få i återbetalning för ett årskort som inte kan nyttjas. Och en annan del vad de här årskortspengarna verkligen betyder för AIK fotboll. Och då har vi försökt att balansera det här och kommunicera att om man då väljer att avstå återbetalning för sitt årskort så kommer AIK fotboll kompensera årskortsinnehavare med 15% rabatt på nästkommande säsongs årskort samt en exklusiv merchandise som bevis på vår tacksamhet. Vi har också kommunicerat att en eventuell återbetalning kan ses över efter säsongen 2020 då vi fullt ut vet hur många matcher som faktiskt har spelats utan publik. Hur har reaktionerna på den här kommunikationen varit? Som jag kan bedöma så har den varit väldigt positiv. Jag tror att våra supporter och medlemmar förstår det här extremt utsatta läget som klubben står inför. Och vi har ju som sagt försökt vara så väldigt balanserade. Vi förstår ju naturligtvis att det här är en pandemi som slår hårt både ur ett hälsosperspektiv och ett ekonomiskt perspektiv. Alla olika människor har olika förutsättningar att ta sig an den här situationen. Så därför är vi naturligtvis otroligt ödmjukt tacksamma för all stöttning vi kan få från våra supportrar och medlemmar i det här läget. Jag vet att du har förberett lite siffror för att verkligen förklara hur viktiga de här pengarna är. Kan du berätta? Till att börja med så är ju AIK fotboll ett börsnoterat bolag så att vi kan ju inte prata om de aktuella siffrorna som gäller för i år för det är någonting som sköts enligt vår finansiella rapportering. Så att vad jag istället har gjort här det är att jag har tagit 2019 års siffror som hjälp för att exemplifiera vad årskortsintäkterna verkligen betyder för AIK fotboll. Om man då tittar på 2019 så omsatte ju klubben 184,5 miljoner kronor varav 110,3 av de här miljonerna var så att säga kommersiella intäkter i form av match- och eventintäkter, sponsring och reklam och souvenirer. De övriga intäkterna från internationellt cupspel, spelarförsäljning och centrala avtal det är ju intäkter som naturligtvis säkerligen också kommer kunna påverkas av coronapandemin. Men det är inte intäkter som vi kan påverka själva eller genom vår aktiva försäljning till supportrar, medlemmar eller partners. Bryter man ner då match- och eventintäkterna så ser man att 23,5 miljoner bestod av årskortsintäkter, 27 miljoner av biljettintäkter och 3 miljoner av övriga matchintäkter. Så att man ser att de här 30 miljonerna då biljettintäkter och övriga matchintäkter, det vill säga det är 27% av den totala intäktsströmmen från våra kommersiella intäkter, de försvinner ju direkt. I ett scenario att vi inte spelar med publik under en hel säsong, ska jag säga. Vid ett sådant scenario så försvinner de intäkterna direkt. Det är 27% av den totala intäktsmassan. Och då står vi kvar här med 80 miljoner intäkter där årskortsintäkterna består av 23,5 miljoner, partnerintäkter 33,5 miljoner och souvenirintäkter för 23,3. Så enkelt fördelat 30% årskort, 30% merchandise, 40% partnerintäkter ungefär. De 30% skulle vi återbetala samtliga årskort, då är vi nere i 56,8 miljoner, vilket då är i princip en halvering av de här 110
miljonerna som vi hade från början under 2019. Så otroligt viktiga är våra årskortspengar för oss. Vårt fokus just nu, det handlar ju om i första hand att säkra de här intäktsströmmarna vi har. Det vill säga att verkligen vädja till våra supportrar att efterskänka sina årskortspengar oavsett hur många matcher som vi spelar utan publik. Att vädja till våra partners, att hitta samarbeten med våra partners som gör att man fortfarande har stödet att gå in i AIK fotboll. Och när vi tittar på merchandiseförsäljningen så vet vi också att en betydande del av de här pengarna är ju kopplat till matchdagsförsäljning som heller inte blir av. Här kommer vi lägga en stor satsning på vår onlineförsäljning naturligtvis, men vi vet att det kommer bli ett tapp på även på merchandiseförsäljningen. Så att med de här siffrorna i åtanke så kan man konstatera hur otroligt viktiga våra årskortspengar är för oss för att kunna behålla en likviditet genomgående för 2020 och kunna komma ut i 2021 med så lite skada som möjligt, ska jag säga. Det är centralt för fotboll. Kompensation för supportrar som har köpt årskort. Finns det tankar kring detta? De som har köpt årskort då får en rabatt på 15% på nästkommande säsongs årskort och en exklusiv merchandise som ett tack från klubben för att man visar den lojaliteten och det stödet i de här svåra tiderna. Hur ser det ut på sponsorsidan? Det är ingen partner än så länge som har indikerat att man skulle vilja lämna AIK fotbollen här i den här situationen eller att man skulle vilja dra ner på sitt engagemang. Och det är en minst lika stark lojalitet där som vi möter från våra supportrar och medlemmar. Kan du berätta hur det ligger till med tv-pengarna? Från de centrala avtal, både tv-pengar och från vår spelpartner via SEF, så hittills har vi fått ut alla de medel som vi berättigade till. Och vi får ingen indikationer åt varken ena eller andra hållet egentligen hur det kommer fortsätta. Det här är ju som att säga en extrem situation, så vi är beredda på alla typer av förändringar, men hittills är ingenting som tyder på att vi inte skulle få ut de medel som vi berättigade till. Jag vill också verkligen återigen passa på att visa från hela klubben en enorm ödmjukhet och tacksamhet till alla de supportrar som har stöttat oss genom kampanjen Inte bara existera, som framgent visar sin lojalitet till klubben på de sätt som man förmår att klara av naturligtvis. Det är ovärderligt för AIK.